Då så, varmt välkomna till det här seminariet som Folk och Försvar arrangerar här på Totalförsvarsdag Öland. Det är femte året i rad som vi är här och arrangerar. Vi är väldigt glada för att vara här. Dagens seminarium kommer att handla om Försvarsberedningens rapport. Och det är den som kommer ligga till grund för det försvarsbeslut som ska fattas om totalförsvarets utformning för åren 2021 till 2025. Jag heter Maud Holma von Heine och är generalsekreterare på Folk och Försvar och kommer moderera det här seminariet här idag. Försvarsberedningen avslutade sitt arbete i våras och överlämnade sin slutrapport till regeringen. Och den omfattar en säkerhetspolitisk omvärldsanalys med dess konsekvenser för Sverige och förslag på utformning och dimensionering av totalförsvaret. Totalförsvaret omfattar både planering, strukturer och resurser för både det civila och det militära försvaret. Och det är det som kallas totalförsvar. Det är bra att komma ihåg under det här seminariet. Efter kalla kriget så monterade man ner det totalförsvar som vi då hade. Och 2015 så bestämde regeringen att man återigen skulle bygga upp ett nytt totalförsvar anpassat till det moderna samhället och den hotbild vi har idag. Vårt samhälle ser ju radikalt annorlunda ut idag än under kalla kriget. Inte minst på grund av digitalisering och globalisering. Vi är idag allt mer beroende av IT-infrastruktur. Vi är ständigt uppkopplade, inte bara vi som personer utan även våra samhällen och hem och företag. Och globaliseringen gör att vi i allt mindre utsträckning är självförsörjande inom landet på en rad olika områden. Vår försvarsmakt idag ser också helt annorlunda ut. Under kalla kriget var det en mycket större organisation, både organisatoriskt, personellt och resursmässigt. Men under många år så har man haft helt andra uppgifter som internationella insatser utomlands och inte haft behov av en organisation på hemmaplan för till exempel sjukvård eller bränsle- och livsmedelslager. Det gör att Försvarsmakten idag är helt beroende av stöd från det civila samhället för att kunna utföra sina uppgifter. Och till exempel sjukvården ska under en krigssituation kunna hantera både civila och stödja det militära. Det här är väldigt viktigt att komma ihåg att det civila och det militära hänger ihop och det är en helhet som gör att vi kommer kunna försvara landet. Vi kommer idag att få höra Tommy Åkesson som har varit huvudsekreterare i Försvarsberedningen att presentera beredningens slutsatser. Vi kommer att få höra Försvarsmaktens representant i form av överste Jan Paulsson som är chef för den södra militärregionen som kommer ge det regionala perspektivet från Försvarsmakten. Och vi har Malin Almqvist, länsråd från Kalmar län, som kommer att presentera länsstyrelsens syn på det hela. Seminariet kommer avslutas med en gemensam diskussion där det finns möjlighet för publiken att ställa frågor. Så kom ihåg era frågor till slutet så kommer vi att låta er få komma in och ställa frågor. Därmed så välkomnar jag Tommy Åkesson, huvudsekreterare i Försvarsberedningen, upp på scenen att presentera er rapport. Tack så mycket. Välkommen. Då så. Jätteroligt att vara här på Öland. Det var några år sedan jag kom hit. Jag kommer, som ni hör på dialekten, kanske inte just från den här delen av Sverige. Jag är från Dalarna. Men det händer att man åker söderut. Jag tänkte så här, att jag kommer att presentera lite vad Försvarsberedningen är och vad vi har kommit fram till och hur det ser ut framöver. Vad vi står inför inom svensk försvars- och säkerhetspolitik. Och lite också om de politiska aspekterna av det försvarsbeslut som stundar som vi tror kommer att fattas i slutet av nästa år. En proposition till riksdagen hoppas vi kan lämnas efter sommaren som det ser ut nu för ett nytt totalförsvar och hur utvecklingen ska se ut då 2021 till och med 2025. Men först då Försvarsberedningen där jag har jobbat ett antal år nu. Försvarsberedningen det är en lite udda fågel i svensk förvaltning. Det är ett forum för konsultationer mellan regeringen och representanter för de politiska partierna i riksdagen. Det är alltså inte en utredning i traditionell mening utan vi är faktiskt formellt sett en intern arbetsgrupp i Försvarsdepartementet. Försvarsberedningen leds av en ordförande som alltid har kommit från det största regeringspartiet och den här gången har det varit Björn von Sydow, Socialdemokraterna, som har lett förtjänstfullt lett arbetet i Försvarsberedningen. Då. Och hans huvudsyfte det är att få så brett politiskt stöd för de
förslag och texter som finns i beredningens rapporter då. Och som det ser ut nu har vi ett brett politiskt stöd för de förslag som ligger på bordet. Vi presenterade en delrapport i december 2017. Den heter Motståndskraft och handlar om inriktningen av totalförsvaret som helhet då, och utformningen av det civila försvaret. Och den följdes då upp av en slutrapport i maj förra året som heter då Värnkraft, som handlar om inriktningen av säkerhetspolitiken och utformningen av militära försvaret. Så då har vi alla delar i totalförsvaret med. Säkerhetspolitiken, det militära försvaret och det civila försvaret. Det är det som är totalförsvar då. Och när vi säger civila försvaret, då menar vi inte civilförsvaret som försvann 1986 som begrepp. Det handlade ju om skyddsrum och evakuering och sånt. Utan när vi säger ordet civila försvaret, då menar vi all verksamhet i samhället som inte är militär. Det ska man komma ihåg. Bakom beredningens rapporter ligger ett gediget analysarbete. Vi har haft otaliga föredragningar, vi har gjort besök på olika förband och olika myndigheter. Vi har varit utomlands och besökt viktigare aktörer på den internationella arenan. Och fått höra på många olika experter och sakkunniga som har redovisat för beredningen och dess politiker hur det ska gå till. Alla partier är representerade i försvarsberedningen. De två största partierna, Moderaterna och Socialdemokraterna, har 3 ledamöter var och övriga partier har 1. Så det är 12 politiker i beredningen. Och till det kommer sakkunniga experter från berörda departement och myndigheter. Och jag då som huvudsekreterare leder ett sekretariat bestående av totalt 6 personer inklusive mig. Och det är vi som har gjort allt skrivarbete och allt planeringsarbete och allt praktiskt som ligger kring beredningen. Och det var min huvuduppgift. Försvarsberedningen är då enig om huvuddragen i de båda rapporterna. Vi hade, som ni kanske kommer ihåg, i maj ett litet politiskt intermezzo. Där ett antal partier inte skrev på beredningens rapport. Men så här nu när vi har fått en uppgörelse om försvarsekonomin mellan regeringen och Liberalerna och Centern, så kan vi nog betrakta det debaclet som överspelat. För det handlade om pengarna egentligen. De partier som inte skrev på, alltså de 4 borgerliga partierna, står väldigt mycket bakom rapporten. Diskussionen handlade om man skulle tala om hur mycket pengar det skulle kosta redan i maj eller om man skulle ha väntat till budgetförhandlingen. Det var därför det blev som det blev. Beredningsrapporter är ju ett väldigt viktigt underlag inför skrivandet av den proposition som blir försvarsbeslutet. Och beredningsrapporter, i och med att det inte är en vanlig utredning, det här är förhandlad text. Båda de här, det är några 100 sidor. Varenda ord har politikerna gått igenom 3 eller 4 gånger. Så varenda ord är politiskt förhandlad text, och det gör att försvarsberedningens rapporter blir lite speciella jämfört med till exempel en expertutredning då. Utgångspunkten för de förslag som beredningen lägger är ju det säkerhetspolitiska läget. Och vi lite kort kan väl konstatera att vi lever i ett globalt säkerhetspolitiskt läge som präglas av instabilitet och oförutsägbarhet. Det säkerhetspolitiska och militärstrategiska läget i vårt närområde har försämrats i ljuset av de handlingar Ryssland då har gjort i Ukraina och före det i Georgien och senare också i Syrien. Vi konstaterar att Rysslands relativa militära styrkeövertag i närområdet består tills vidare. Även om den ryska försvarsbudgeten är mycket, mycket mindre än NATOs försvarsbudgetar är, så är det så att det tar ganska lång tid att få hit amerikanska förstärkningar till Europa. Under den tiden, innan de har kommit, så har Ryssland ett militärt övertag. Och det nya i beredningen, och det är kanske egentligen det viktigaste i den säkerhetspolitiska analysen, det är att vi lyfter fram Kina och problematiken kring Kina. Kinas snabba utveckling och stärkta roll kommer att få allt större betydelse för svensk utrikes- och säkerhetspolitik. Och om det var så under världskrigen att det hände saker i Europa som efter ett antal månader år fick konsekvenser i Asien, så är det tvärtom nu. Det är Asien världen snurrar kring, och det är där det kan hända saker som gör att det kommer hända saker i Europa. Det där är ganska viktigt att komma ihåg. Om USA blir uppbundet i Asien, då kan inte USA hjälpa Europa. Beredningen
Beredningen är fortsatt ense om den säkerhetspolitiska linje som riksdagen beslutade 2009, och det är den så kallade solidariska säkerhetspolitiken. Och den lyder: Sverige kommer inte att förhålla sig passivt om en katastrof eller ett angrepp skulle drabba ett annat EU-medlemsland eller nordiskt land. Vi förväntar oss att dessa länder agerar på samma sätt om Sverige skulle drabbas. Sverige bör därför kunna ge och ta emot civilt och militärt stöd. Och det här är ganska viktigt. Jag är ute och föreläser i skolorna ibland för gymnasieelever som är födda efter millennieskiftet, och de tror fortfarande att Sverige är neutralt. Sverige har inte fört en neutralitetspolitik sedan 90-talet. Neutralitetsoptionen finns inte. Och vi tror inte att vi kan stå utanför ett krig. Dessutom kan vi inte göra det, för vi är medlemmar i EU, och enligt Lissabonfördraget är vi skyldiga att stödja andra EU-medlemmar om de drabbas av till exempel ett angrepp. Så Sveriges säkerhetspolitik är den solidariska säkerhetspolitiken, och vi konstaterar att Sverige är inte med i någon militär allians. Vi är däremot med i en politisk allians. Den heter EU. Beredningen konstaterar, och det är enligt med det uppdrag vi då har fått av försvarsministern, att väpnat angrepp, krig, ska vara dimensioneringsgrunden för totalförsvaret. Och det uttrycker man i ord som: väpnat angrepp mot Sverige kan inte uteslutas. Tidigare har vi haft skrivningar som har lytt att enskilt väpnat angrepp direkt riktat mot Sverige är fortsatt osannolikt. Men efter många närmast filosofiska diskussioner kom man fram till i beredningen att det här med sannolikhetslära är ingen bra utgångspunkt för ett försvar. För det innebär ju egentligen, om man nu kunde beräkna sannolikheten, vilket är ju helt omöjligt, jag vet inte om man gör det, men om det är 1% sannolikt att vi blir angripna, då kommer det ju så här många fiender. Är det 20% så kommer det så här många fiender. Är det 80% så kommer det så här många fiender. Om kommer de, då kommer det så här många fiender. Så sannolikhetslära är inte en dimensioneringsgrund. Utan det man måste diskutera då, det är vilken krigsavhållande förmåga man vill ha. Och har man då resursbrister, då är ju det en risktagning på politisk nivå. Det är mer så beredningen resonerar nu då. Och följaktligen blir ju då totalförsvarets viktigaste uppgift att kunna möta ett väpnat angrepp mot Sverige. Om Sverige blir angripet ska försvarsmakten med stöd av övriga totalförsvaret försvara Sverige för att vinna tid, skapa handlingsfrihet och ytterst säkerställa landets självständighet. Implicit innebär det här att vi ska försvara oss till hjälp anländer. Att ett litet land på 10 miljoner själv utan stöd utifrån skulle kunna stå mot en stormakt, det är nog en illusion som vi nog inte ska riktigt ta för hårt på. Och tittar man då på vad totalförsvar är, så är det viktigt att påminna om att vi har en lagstiftning, eller flera lagstiftningar kring totalförsvarsverksamhet. Och i lagen om totalförsvar då definieras ju totalförsvar som den verksamhet som behövs för att förbereda Sverige för krig. Om Sverige befinner sig i krig omfattar totalförsvaret hela samhället. Allt är totalförsvar. Från enskild dagis upp till JAS-planet. Det är därför det är viktigt när vi pratar om civilt försvar, så det är allt som inte är militärt. Vi konstaterade ganska tidigt i arbetet med den första rapporten då under 2017 att det måste läggas in några grundparametrar för att komma igång med planeringen då för totalförsvarsverksamheten. Och då konstaterar vi, för att få någon form av, vad ska vi säga, planeringsram, att beredningen anser att det militära och civila försvaret ska planera för att under minst 3 månader kunna hantera en säkerhetspolitisk kris i Europa och i vårt närområde som innebär svåra störningar på samhällets funktionalitet. Planeringen ska utgå från att Sverige är i krig under del av denna tid. Och när vi pratar om svåra störningar, då är det inte ett elavbrott i Kista en eftermiddag. Det är närmast normalt. Svåra störningar, det är 50-80% av elen borta i veckor eller månader. Det är det vi ska planera för. Det här är worst case. Och det innebär också inom hela totalförsvaret så ska man planera för en lägsta nivå för att klara sig. Och det här är det som skiljer totalförsvar från krisberedskap. Krisberedskap går ut på att värna individens säkerhet och återgå till normalitet så fort som möjligt.
Totalförsvar handlar om kollektivets överlevnad och överleva på en lägsta nivå. Och tydligaste exemplet på det här med kollektiv jämfört med individ, det är ju pliktlagstiftningen och värnplikten. Värnplikten syftar ytterst att vi ska kunna ta ut unga tjejer och killar till krigstjänstgöring. Och krigstjänstgöring på ett skyttekompani, då är risken att man blir dödad eller skadad kanske 50%. Det är inte att värna individens säkerhet i varje fall. Och det måste man ha med sig. Vi föreslår också att individen ska ha en beredskap för att klara sin egen försörjning och omsorg under en vecka utan stöd från det offentliga. Det här är i grund och botten en solidaritetshandling. Det offentliga måste få fokusera i ett sånt här extremt läge på att de människor som inte kan ta hand om sig själva får hjälp. De som är friska och klarar sig själv, de har en skyldighet att klara sig själv. De ska inte få springa före och tränga sig i matkön och roffa åt sig allting innan någon kommer med rullatorn och inte får något. Därför är det en viktig, vad ska vi säga, signaleffekt till svenska folket som politikerna vill sända med att man ska klara sig en vecka. Och vi valde en vecka. Idag är det ju 72 timmar enligt MSB:s direktiv. Men problemet med 72 timmar är att det är väldigt svårt att det ska hända någonting akut på 72 timmar. Om du har vatten och inte går omkring naken mitt i vintern så är det omöjligt att dö på 72 timmar. Men en vecka, det måste du planera för. För då börjar det bli jobbigt. I beredningens förslag kopplat till det civila försvaret då har vi ett antal olika parametrar som vi går igenom. Vi tittar på befolkningsskydd, alltså skyddsrum och utrymning eller evakuering på normal svenska. Det är inte det gamla systemet med skyddsrumsplatser åt alla och utrymning av hela Stockholm för att förebygga kärnvapenangrepp. Det är inte det vi talar om. Vi talar om att de skyddsrum vi har ska vi ställa i ordning så gott det går, speciellt i de områden där Försvarsmakten bedömer att det kan bli strider. Och sen måste vi också titta på alternativa skyddsrumsplatser. Det är trots allt mycket, mycket bättre att komma ner i en tunnelbanestation om man börjar skjuta i Stockholm än att stå uppe på gatan. Så det ska inte sättas igång något stort cementgjuteri och börja bygga skyddsrum. Det är inte det vi ser framför oss. Kriget idag ser inte riktigt ut på det sättet, tror vi. Sjukvård och läkemedelsförsörjning är en stor fråga. Om man tar det positiva så är det så att vi lägger ju väldigt mycket mer resurser på sjukvård idag än vad vi gjorde under 80-talet per capita. Och vi har fler läkare per capita än vad vi hade under 80-talet. Så resurser finns det. Men det man måste titta på är hur man ska organisera det här i den här extrema situationen som ett väpnat angrepp skulle vara då. Det handlar mycket om organisation. Läkemedelsförsörjningen måste vi titta på. Det kan inte vara just in time. Det var väl i somras blev vi utan litium, vilket är ju helt... Ja, det är inget bra att man blir till och med utan nyckelläkemedel i fredstid. Så kan vi inte ha det. Det måste fittas på någon form av lagring. Och här kommer det här med 3 månader in som ett ganska viktigt parameter. Vi borde ha mellanlagring för de viktigaste läkemedlen i ungefär 3 månader. Och det gäller ju inte bara, vad ska vi säga, för att hantera skador av krigshandlingar. Det gäller i högsta grad för livsuppehållande mediciner till svenska folket, hjärtmediciner och så vidare. För det, vi kan ju inte ha att alla hjärtsjuka börjar dö för att den här situationen uppstår då. Ordning och säkerhet. Vi tittar en hel del på hur polisen borde göra. Vi föreslår någon form av förstärkningsresurs till polisen i första hand med att krigsplacera polisutbildade som inte längre jobbar i polismyndigheten. Näringslivet är en nyckelspelare, betydligt större nyckelspelare idag än i det gamla totalförsvaret. Samtidigt som vi ska komma ihåg att Sverige var ju inte en planekonomi. Det fanns samhällssektorer som aldrig har varit offentliga. Livsmedelsförsörjningen är en sån. Det har alltid varit privat och näringslivet var en aktör. Men vi måste hitta vägar hur näringslivet ska komma in. Och där, ett exempel där det har hänt väldigt mycket är till exempel inom sjukvården där det ju inte fanns några privata näringsrikare för 30 år sedan. Men då är det ganska många som måste in i planeringen. Energiförsörjningen. Ja, den är sårbar. Den går inte att skydda om en motståndare vill förstöra saker, så vi måste förbereda oss på att vi kommer att få elbortfall. Och får vi elbortfall då ska man ha reservkraft. Och reservkraft under överskådlig tid kommer antagligen att drivas av diesel och då behöver man transporter. Och så behöver man diesellagring. Så det hänger ihop med varandra allting, det måste man titta på. Livsmedelsförsörjningen är ett litet kapitel för sig. Vi har ganska mycket livsmedel i Sverige men vi har inte insatsvaror att göra mätbara.
Och det måste man gå igenom och titta på hur det ska vara. Och det innebär kanske att det man kommer att lagra är insatsvaror kanske, jag vet inte. Och här är det ju så att om det någonstans vi upptäcker att mänskligheten lever under samma premisser som vi gjorde för 10 000 år sedan, så är det livsmedel. Blir det krig i augusti är det rätt bra, blir det krig i februari är det mindre bra. Om man säger så. Transporter är nödvändiga för allting, inte minst för drivmedel och livsmedel. Det finansiella systemet. Vi hade en föredragning av Riksbanken där de sa att efterfrågan på kontanter upphör 2023. Jag har alltid ett stort sug efter kontanter, men på något vis har de kommit fram till att man inte har någon efterfrågan på kontanter från 2023. Jag tror det, den föredragning de hade och de frågor de fick av våra politiker i den dragningen lett till att man har börjat ändra uppfattning lite om det. Vi måste behålla ett kontantsystem av beredskapsskäl. För försvinner elen, då går det inte att betala med alla dessa fina betalsystem vi har. Och får vi cyberattacker som slår ut, de går inte heller att betala. Då måste man kunna gå tillbaka till kontantbetalning. För annars hamnar vi att vi måste betala med cigarettlimpor, brännvin och sånt. Och det blir väldigt jobbigt att prissätta då. Psykologiskt försvar är jätteviktigt. Huvuduppgiften för psykologiskt försvar är att vi ska ha en vilja att försvara oss. Både i fred och om Gud förbjuder blir krig. Och därför är försvarsviljan helt central. Psykologiskt försvar har utifrån den övergripande saken har de också viktiga uppgifter i att värna vårt demokratiska system, till exempel påverkanskampanjer och sånt. Och sen har vi förslag om organisation och ledning där vi tittar på hur vi behöver styra det här. Och vi har avvecklat i stort sett hela den struktur vi hade inom det civila försvaret. Ja, vi har avvecklat hela det civila försvaret. Och vi behöver ta tillbaka lite grann av en del av styrningsstrukturen där. Och vi föreslår då att vi ska återinföra till exempel civilbefälhavare. Och det blir då i någon form av regional indelning där ett antal län ingår i en civilregion. Och så är det en av landshövdingarna som blir civilbefälhavare. Och de som har varit med några år, de känner igen det här, för det var så det var en gång i tiden. För att få en högre regional ledning. Under det kommer vi fortsätta ha en lägre regional ledning, och det är länsstyrelserna. Och länsstyrelserna, vill jag hävda, är nyckeln från den statliga sidan i att organisera civila försvaret och totalförsvaret lokalt. Länsstyrelserna har en jätteviktig roll. Lite kort bara om vad vi föreslog det militära försvaret. Vi föreslår då att krigsorganisationen vi har idag behöver omstruktureras och förstärkas. Vi konstaterar att den organisation vi har idag är inte gjord för att möta väpnat angrepp, och den har stora brister i sin förmåga att möta väpnat angrepp. Den organisation vi har idag i Försvarsmakten går tillbaka till 2004. Och då var huvuduppgiften inte att möta väpnat angrepp, utan att ha en form av resurspool ur vilket man kunde plocka resurser och göra en insats, till exempel till Afghanistan eller med Nordic Battle Group som var väldigt populär ett tag. Men det var aldrig tänkt att hela den organisationen skulle kunna användas samtidigt för att försvara Sverige. Stora delar av den organisationen lever vi fortfarande med. Därför fattas det väldigt mycket. Kanske inte så roliga saker, men nödvändiga. Framförallt logistik, ledning och den typen av förmågor är det stora brister i. Stödfunktionerna brister. Vi föreslår en utökning därför av framförallt armén, amfibieförbanden och flygvapnets basorganisation för att få lite styrsel i det där. Och vi föreslår avslutningsvis då en kraftigt ökad personalram för krigsorganisationen från idag ungefär 50 000 inklusive hemvärn och civilanställda till någonstans mellan 90 000 och 95 000 inklusive civilanställda och hemvärn. Och nästan hela den ökningen är värnpliktiga då, så värnpliktsutbildningen kommer att öka. Och avslutningsvis så bedömer beredningen att det här kommer att kosta 84 miljarder 2025 och framåt för det militära försvaret och 4,2 miljarder för det civila försvaret framöver. Idag ligger vi på ungefär 60 miljarder i försvarsbudget. Sluta där. Tack Tommy. En kort fråga till dig innan vi ska bjuda upp nästa talare. Vi pratar om att ett väpnat angrepp inte kan uteslutas, men samtidigt så antyder det du beskriver om er rapport att man pratar inte om ett väpnat angrepp i den omfattning som det var under kalla kriget. Kan du dela med dig någonting om vad det är för typ av scenarier man menar med ett väpnat angrepp? Det kan vara relevant för alltså den fortsatta diskussionen. Vi ser ju inte framför oss den stora kustinvasionen där det kommer 100 000 ryssar och landstigen på Stockholmskusten. De finns inte idag.
Utan vi ser framför oss en betydligt mindre omfattning av det. Men samtidigt är det ju så att har motståndaren en bataljon på 500 man och vi är ingenting, då är den mycket starkare än vad vi är. Så att det behövs ju inte de massorna heller, för vi är ju också mycket mindre. Men vi ser ju framför oss att vi måste planera för att vi kan få krigshandlingar även med markstridskrafter på svenskt territorium. Och anledningen till att vi tycker att man ska planera för det är att vi inte vill att det ska hända. Vi ska få en krigsavhållande förmåga. Det är det som är huvudsyftet med totalförsvaret. Totalförsvarets uppgift är inte att vinna krig, det är att se till att det inte blir krig. Det vill säga att man gör kalkylen innan att det kommer att kosta för mycket tid och resurser och så få anfalla Sverige. Och därför måste vi täppa så gott det går med de resurser vi har, så att man inte kan göra sånt vi inte vill att man ska göra. Men den stora invasionen, så ser det inte ut idag. Det finns inte de förbanden som det var under den väldigt, väldigt militariserade Europa på 80-talet till exempel. Tack så mycket. Tack Tommy Åkesson. Du kommer komma tillbaka lite senare för en gemensam diskussion. Därmed så bjuder jag upp Försvarsmaktens representant, överste Jan Pålsson, som är chef för den södra militärregionen. Och Jan ska få presentera vad detta innebär och hur det här korrelerar till totalförsvaret. Välkommen upp. Hallå. Nu borde man gå. Prova. Så inte var min nick. Som sagt, Jan Pålsson heter jag. Och som föregående talare så hör ni på min dialekt också att jag måhända inte kommer härifrån. Jag kommer söderifrån. Skåning och är, precis som presenterades, chef sedan 2 år tillbaks för södra militärregionen. I Sverige idag så har vi 4 stycken militärregioner. Södra, västra, mellersta och norra. I sin struktur så påminner de om det vi en gång hade, militärdistrikten. Lite annorlunda, men det påminner om den strukturen som vi hade 2000-2005. Gotland har också militärregionala uppgifter, alltså regementet P18. Men 4 stycken militärregioner och jag har förmånen att vara chef för den sydliga. Det innebär Skåne, Blekinge, Kalmar, Kronoberg, Jönköpings län och Östergötlands län. 84 kommuner. Militär verksamhet från marinen, från flyget, från helikopterverksamheten, från ledning och till viss del logistik, från armén. Det innebär också totalt sett 11 hemvärnsbataljoner, 3 stycken hemvärnsunderrättelsekompanier, 4 fristående hemvärnsplutoner, 10 musikkårer, hör och öppna. Vi har också frivilliga flygkåren i vår domän. Summa summarum i avseende hemvärn så rör det sig om cirka 7000 man. Dessa män och kvinnor som varje dag är redo att möta, oavsett om det är stöd till samhället eller det är insatser för hemvärnet inom ramen för skydd och bevakning. Uppgifterna för min del, den är skarp. Det innebär att jag varje dag med de resurserna jag har ska vara redo att möta olika typer av insatser. Jag leder den regionala försvarsplaneringen för markterritoriell verksamhet. Jag leder också, apropå det som Tommy tog upp tidigare, den regionala och lokala totalförsvarssamverkan, det vill säga att jag eller några av mina medarbetare har rollen att dagligen och stundligen prata med aktörerna i samhället. Framförallt länsstyrelserna, polisregionerna, Säpo. Vi försöker också prata med och samverka med kommunerna, men vi gör det tillsammans med länsstyrelserna. För jag vill understryka och bekräfta den bilden som Tommy tidigare nämnde. Länsstyrelsens tydliga roll i att samordna.
Vi leder dessutom regional underrätts- och säkerhetstjänst varje dag. Det som har hänt som en komplettering innan vi går in på framtiden, det är ju att militärdistrikten och totalförsvaret lades ju egentligen ner i början på 2000-talet. Återuppbyggnaden startade 2013 i Försvarsmakten då militärregionerna bildades igen. Och då hade vi en, om än diffus, men dock en roll inom ramen för att starta upp totalförsvarssamverkan igen. Och sen kom regleringar på det 2015. Och idag så är vi ganska aktiva, vill jag påstå, i att återuppbygga totalförsvaret igen. Inte som det var förr, utan i en ny tappning. Men vi kommer att känna igen oss i vissa strukturer. Ett exempel är ju vad som händer i framtiden. Kommer det bli en civilbefälhavare? Vad kommer indelningskommittén att fastställa? Men för min del, som varje dag pratar med till exempel länsstyrelserna, så innebär det att jag pratar med alla sex länsstyrelserna här nere. Mina medarbetare gör det hela tiden. Jag blev då fristående chef 2018, och det som då kommer hända i nästa steg, det är att jag får det fulla ansvaret även i fredsproduktionen av hemvärnet. Från och med den 1:e så kommer de här 11 hemvärnsbataljonerna, de 5 utbildningsgrupperna som är kopplade till det här. I detta område så är det ju Kalmar Kronobergsgruppen grupperad i Växjö som hanterar hemvärnsutbildning. Det här kommer gå in under mitt ansvar. Så att jag kommer ha både insatsuppgifter och utbildningsuppgifter. I totalförsvarssamverkan nu så vill jag ju påstå, vi får väl se här, det är lite varierande. Men enligt min uppfattning så pågår där en ganska intensiv uppbyggnad på länsstyrelsenivån. En del andra aktörer, det kan vara enskilda kommuner och annat, har kommit inte riktigt lika långt, men är också på väg. Parallellt så bygger vi också vår egen förmåga, ledningsförmågan. Vi bygger via övningar hemvärnets förmåga vidare. Nästa år, vilket jag tror de flesta känner till, så kommer vi i södra Sverige genomföra försvarsmaktsövningen med tyngdpunkt södra Sverige. Och vi kommer parallellt att genomföra och integrerat under hela 2020 en totalförsvarsövning där vi tillsammans med våra civila vänner bygger totalförsvarsutveckling och effekt. I den mer längre framtiden, så lite grann som Tommy var inne på, så kommer ju den territoriella verksamheten som jag ansvarar för att utvecklas vidare. Det är rimligt att anta att vi kommer få fler territoriella förband. Att vi kommer få mer materiell till hemvärnet som gör dem ännu bättre i framtiden. Hemvärnet har som grund en beredskap på 6-24-90. De ska fixa förstahandsuppgifterna på 6 timmar och med huvuddelen efter 24 timmar och klara det i 90 dygn. Och det där är ett mantra som är hyperviktigt. Därför hemvärnet är bland annat till för att skydda och bevaka de flygbaser, marina baser och andra viktiga baser och sensorer som finns i det militära. Men vi ska också vara beredda om samhällsresurser inte räcker till att skydda andra samhällsviktiga funktioner i händelse av krig eller insats. Motståndskraften som nämndes här tidigare är helt vital. Om vi ska fixa detta, och då spelar det ingen roll om det är mitt ansvarsområde eller det är marinen, flyget eller armén, så bygger det på att den civila domänen också går i samklang med försvarsmakten. Vi ska beskriva vilket stöd vi behöver. Men jag har också sagt så här till mina kontaktytor att en av de viktigaste stöden som samhället kan ge, det är att säkerställa de viktigaste funktionerna. För bara genom det
så kommer Försvarsmakten också ha ett grundstöd i detta. Värna civilbefolkningen och se till att de viktigaste samhällsfunktionerna fungerar. Sen kommer vi behöva mer stöd. Vi kommer behöva sjukvårdsresurser. Vi kommer behöva en del andra resurser ur samhället. Därav så är samarbetet och samplaneringen oerhört väsentlig. Jag vill passa på som avslutning också och slå ett slag för just hemvärn och frivilligverksamheten. Massor med stöd till samhället, bränder, översvämningar, försvunna personer å ena sidan, men också den oerhörda beredskap som finns i hemvärnet att faktiskt hjälpa till oavsett om det handlar om stridsinsatser, öva tillsammans med flyget eller marinen eller om det handlar om stöd till samhället. Så en eloge till dem. Därmed så tänkte jag avrunda. Tack så mycket Jan Paulsson och bjuder därmed upp länsrådet Malin Almqvist upp på scen för att prata om länsstyrelsens roll i totalförsvaret. Och så tar vi frågorna under den gemensamma diskussionen. Välkommen upp Malin. Tack så mycket och tack för att vi får komma hit. Det här är en viktig dag för oss på länsstyrelsen. Jag var med här för 5 år sedan som talare. Då kan jag säga, det satt inte riktigt lika mycket folk på bänkarna. Jag ser att det är ett större intresse idag för de här frågorna. Och det är jättebra, för det är ju precis som mina tidigare talare har sagt. Det är vi tillsammans som gör det här med totalförsvaret. Mina föregående talare har ju pratat varifrån de kommer. Jag vet inte hur tydlig min dialekt är, men jag är i alla fall uppvuxen på Öland och känner mig extremt hemma här kan jag säga. Ja, nej, men det är ju så att totalförsvaret är ju något som vi bygger tillsammans. Och det är ju bara, vi kan bara klara detta om vi just gör det tillsammans. Försvarsmakten måste skydda samhället. Det civila samhället, vi måste ju stödja Försvarsmakten. Precis som ÖB sa, eller som ÖB, nu då. Som Jan Paulsson sa här. Och vi medborgare, vi måste ju ha den egna beredskapen som har gått ifrån 72 timmar upp till en vecka. Länsstyrelsen har ett tält längst bort här där det finns massor av experter. Jag ser att 2 av dem har förflyttat sig hit. Men där finns det medarbetare från länsstyrelsen. Ni kan gå dit och prata med dem och diskutera och ställa de frågorna ni har. Så besök oss gärna i tältet. Vid en krigssituation, ja men då kommer ju inte samhället att fungera lika bra som idag. Och vår roll som myndighet, det är inte så lätt att prata när det är en helikopter bakom, men jag gör så gott jag kan. Vår roll som myndighet är i alla fall att tillsammans se till att samhället ska fungera så bra som möjligt. Vi måste ha vatten, el, vi måste ha mat. Och är det någonstans som vi kan mat så är det på Öland och det är i våran region. Jag hade förmånen att idag på morgonen innan jag åkte hit besöka Alböke gård. Man blir väldigt imponerad när man ser vilket lantbruk vi har. Bara den gården producerar 3 miljoner liter mjölk per år. Då förstår vi hur viktigt vår region är för Försvarsmakten framåt. Vi är ju faktiskt i en kommun där det finns fler kor än invånare och det tycker jag säger en hel del. Men för att nå den här förmågan så måste vi ju samarbeta och det gör vi tillsammans med våra kommuner, med regionen och alla andra organisationer. Och den stora utmaningen vi har just nu det är faktiskt att hitta företag, viktiga företag och där har vi ju såklart alla lantbruk en del av det. Vi måste hitta dem och involvera dem i vårt arbete. Engagemanget, det vet vi att det finns. Alla vill vara med. Vi ska bara hitta strukturen för det. Det är inte lätt att vara sist talare och precis som mina företrädare har sagt så är det så att förr hade vi planer för allting. På länsstyrelsen så hade vi fullt med
pärmar, har mina företrädare sagt, om precis allting. Det har vi inte idag, men vi håller på att arbeta upp det. Jag har varit länsråd i 7 år och jag kan se skillnaden. När jag kom in på länsstyrelsen så hade vi inte ens en egen beredskapsenhet, utan det var en del i den stora samhällsplaneringsenheten. Idag är det en egen enhet med nästan 20 medarbetare. Där ser ni skillnaden. Mycket har hänt, men mycket behöver göras. Vi har en större sårbarhet idag eftersom vi pratar om elavbrott, vi pratar om cyberattacker. Vi har en högre specialisering, vi har flera steg som vi också hört tidigare här, från råvara till faktiskt en färdig produkt. Aktörerna som vi behöver involvera är bland annat ICA-handlare, bensinmacker, bredbandsleverantörer och så vidare. Och här har vi då ett område där det är fler privata aktörer idag än vad det varit tidigare, och det gör utmaningen större, men vi tar ju såklart den utmaningen. Sen är det viktigt att alla vi som bor i Sverige, Kalmar län och på Öland också vill försvara landet och att vi förstår detta. Och här har vi på länsstyrelsen dragit vårt strå till stacken, och så har vi gjort en broschyr som ser ut så här. Den heter En introduktion till totalförsvar. En väldigt bra pedagogisk broschyr. Den finns att hämta såklart i vårt tält. Så än en gång, besök vårt tält. Även om då totalförsvaret är något nytt, så säger faktiskt försvarsberedningen att arbetet ska bygga upp vårt krisberedskap. Och i grund och botten så har vi en god generell förmåga. Vi har ett gammalt regelverk, vi behöver damma av det något, men vi anpassar oss till det hela tiden. Vi har ett väldigt nära och prestigelöst samarbete här i Kalmar län, och det är verkligen en av våra viktiga grundbultar i det vi gör. Fördelen att inte alltid vara ett stort län är att vi känner varandra, vi kan jobba bra ihop, vi ger och vi tar, allt för att få en god bra beredskap, och det är en väldigt bra grund att bygga totalförsvaret på. Kort och gott så har vi massor att göra framför oss, men hur vet vi att vi är på rätt väg då? Ja, vi har vår stora övning här, totalförsvarsövningen 2020, där väldigt många aktörer kommer involveras. Det kommer bli en slags termostatmätare, och vi ska se hur systemet fungerar. Det kommer lära oss där vi kanske har någon brist. Det kommer också visa på där vi är riktigt duktiga. Och sen fortsätter vi att öva och lära oss hela tiden. Försvarsmakten, ja, de kommer synas och höras i det här länet. Och mängder av myndigheter, kommunen och regioner och andra kommer också att jobba väldigt hårt under den här tiden. Allt kommer inte synas. En del kommer ske i det tysta. Men det kommer att ske, och syftet med alltihopa är verkligen att vi ska se till att alla vill vara del i att försvara vårt land. Och det handlar om att vi ska försvara vår demokrati, men också rätten att faktiskt få leva precis som vi själva vill. Tack. Då börjar jag med några frågor till dig, medan Jan Pålsson och Tommy Åkesson får göra oss sällskap här framme vid podiet. Varsågod fram. Du sa att fördelen med att Kalmar län är ett litet län är att ni alla känner varandra. Men vad är det som är utmaningarna med att vara litet då? Är det bara fördelar? Oftast är det bara fördelar. Nej, men utmaningen är att ibland har vi ju inte allting i länet, utan vi måste ju såklart samarbeta större, och då har vi vår MRS, alltså Militärregion Syd till exempel. Och då vi ska jobba ihop med andra länsstyrelser, och vi har polisregionen och våra militära kollegor. Men det har vi gjort så länge, och vi jobbar extremt bra nu för att hitta den här gemensamma grundsynen, så att vi kan samverka på rätt sätt, att vi pratar samma språk, att vi förstår varandra. Och då har jag en fråga just om det här med att det är inom Militärregion Syd så är det 6 länsstyrelser. Hur samordnar ni er med varandra? Vi har ju Sydlänssamverkan, så där vi träffas inom massa olika frågor, och där då krisberedskap är en av den delen. Och vi har en styrelse som jobbar, våra medarbetare träffar, våra chefer träffar varandra.
för att hjälpa och stödja varandra. Vi, är det någonting vi kan inom länsstyrelserna så är det nog samverka och samordna. Mm. Och hur ser ni på det här förslaget som försvarsberedningen har att man ska införa en civilbefälhavare som blir en motpart till chefen för militärregion Syd då? Då är det en av flera landshövdingar som ska utses. Ja, det blir ju spännande. Vi följer ju såklart försvarsberedningen och det som sker där. Och sen så följer vi, gör det ju helt enkelt det vi blir tillsagda. Är det nu så att det blir så kommer vi ju lösa det såklart. Ser du några svårigheter eller några fördelar med det? Jag ser fördelar med det. Därför att vi har ju landshövdingar som har suttit länge och vi har landshövdingar som har suttit kortare tid. Man har olika bakgrunder när man blir landshövding. Så när man pratar högre regional beredskap och befälhavare så kan det kanske vara en speciell kompetens man ska ha bakom det. Så jag tror jag ser fördel på det. Mm, tack. Då ställer jag frågan till Jan Paulsson att du har då för närvarande 6 stycken länsstyrelser att samordna dig med. Vad ser du för utmaningar med det här? För- eller nackdelar? Ja, det är klart. Det finns både utmaningar och möjligheter. Därför att olika län har kommit olika långt. Olika län gör på olika sätt. Och i det så finns det en inspirationskälla och en möjlighet att faktiskt utbyta idéer och tankar med varandra. Allting behöver inte vara mikrosamordnat på det sättet. Därför att det måste finnas utrymme för, vad ska man säga, vissa skillnader också. Men å andra sidan så är det klart att det finns utmaningar också. Därför att jag ser ju fördelen, likt det Malin säger, med en civilbefälhavarfunktion som lite tätare kan sy ihop samordningen. Det är en komplex värld. Det är en oerhörd materia att hantera. Och jag tror att det är mer fördelar än nackdelar att en CB-funktion faktiskt kommer in. Därmed är inte sagt att vårt samarbete inte fungerar. För det, enligt min uppfattning fungerar det väldigt väl. Ett annat exempel på den samordning vi gör det är att jag träffar ju landshövdingar, alla 6 landshövdingarna och försvarsdirektörer, länsdirektörer också 2 gånger per år i det vi kallar för regional styrgrupp. Där vi lägger upp riktlinjerna för hur vi ska rikta in oss mot framtiden. Så samordning pågår och sker. Och sen finns det egna samarbeten förstås som Malin beskrev. Kan ni ge några mera konkreta exempel på den här samverkan som ni gör och planeringen som är inför återuppbyggnaden så att åhörarna förstår vad det är vi pratar om? Ett exempel, och jag tror att även Malin berörde det här, och det handlar om att vi har en högre regional grundsyn. Den bygger på centrala... Den bygger på nationella samordningar via Försvarsmakten och Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Vi har brutit ner den i den högre regionala dimensionen och vi har en gemensam färdplan för prioriterad utveckling de närmaste åren. Exempel på det är att krigsplacera er personal, vår personal, krigsorganisera, skapa skyddade ledningsplatser. Etc. Det är ett antal sådana här grundfenomen som både Försvarsmakten tar på sig men också Länsstyrelsen som samordnar av det civila försvaret. Malin, vill du komplettera med något? Nej, det är precis så det är. Och det är ju ett grundfundamenta i samverkan att vi hittar de här olika frågorna. Vi pratar samma språk. Skulle det bli en skarp händelse så kan vi inte börja fundera på vad är det den andra menar utan vi har det här gemensamma och jag håller med Jan, det är ett jättebra arbete och viktigt arbete. Tack. Du får den här helikoptern varje gång du ska prata. Vi släpper in Tommy Åkesson med någon kommentar från hur det här relaterar till beredningens diskussioner. Resonemangen om en högre regional ledningsnivå, den är ju framförallt kopplad till att det behövs en ledningsnivå om det som vi inte vill ska hända. Det är ju det som är viktigt. Alltså det kommer vara en situation med extrema påfästningar, med notorisk resursbrist. Och då är det bra att ha någon lite högre upp som faktiskt kan prioritera hur de resurser som finns i ett antal län ska fördelas där de gör mest nytta. Så inte varje län sitter och håller på sina bitar medan det är några som har väldigt stor brist.
Det är ju därför man vill ha egentligen en sån. Sen är det väl bra också att det är planeringen, att det är någon som är insatt i liksom en större helhet motsvarande det som Försvarsmakten har då. Men det är framförallt en ledningsorganisation när det verkligen händer. Och tar vi sjukvården igen då, där vi resonerar kring om vi skulle få krigshandlingar under några veckor på svenskt territorium. Det är 20-30 000 döda och skadade. Och det kan ju vara ett eller två län. Och då tror jag att många som jobbar inom sjukvården vet hur många akutsjukvårdsplatser man har. Då där man jobbar på ett helt annat sätt. Och man lär också kraftsamla resurser från andra delar av landet mot det område det här har drabbat. Så det tror jag är viktigt i planeringen och klart för oss att jag tror det enda, vad ska vi säga, fredstida krisscenario som kan komma i närheten av krig, det är kärnteknisk olycka, alltså härdsmälta. Det är den nivån på skadeutfall, det är den nivån på problem vi måste titta på. Och då blir det en fråga om prioriteringar. Och det är prioriteringar där man inte kan vänta på ett samverkansmöte som pågår i 4 dagar, utan det måste vara någon som faktiskt fäller handen. Så det vi tittar på är utifrån ledningsorganisation i höjd beredskap egentligen. Det är där det blir väldigt viktigt med en civilbefälhavare då, en hög regional ledning. Jag ska ställa några fler frågor, men under tiden, ni i publiken är välkomna med frågor, så att upp med händerna så kommer jag se till att släppa in er en och en. Apropå ledning och styrning, Försvarsberedningen föreslår ju en ny självständig myndighet som ska ges uppgift att granska och utvärdera och följa upp verksamheten inom totalförsvaret i sin helhet. Tommy, berätta lite om det innan vi släpper in några reflektioner. Det där är ju väldigt politiskt drivet, och det har att göra med att nu kommer vi att dra in så mycket pengar i totalförsvaret så att vi börjar komma upp i sådana nivåer så vi börjar likna en del andra av de stora, så ska vi säga, ekonomiskt krävande åtagandena som staten har, socialförsäkringssystem och så vidare. Och då behöver man kanske ha någon som sitter och tittar på att de här pengarna går till rätt saker. En oberoende sån instans då, som kan titta på det. Det är egentligen det som är grundlinjen, också som kan utveckla att det verkligen blir den förmåga vi säger. För annars blir det lite splittrat. Det är ett antal länsstyrelser och det är Försvarsmakten och det är MSB. Det blir svårt att få en helhetsbild. Så vi tror att det är kopplat till det. Och det är väldigt mycket pengar vi föreslår att gå in i försvaret. De pengarna som nu är beslutade genom den överenskommelse som Liberalerna och Centern har gjort med regeringen, det är i procent den största enskilda anslagsökningen till försvaret sedan 1940. Vi har aldrig i fredstid ökat försvarsanslaget i den omfattning som vi nu gör. Och det är klart att då måste man också från politiskt håll titta på hur man ser till att de pengarna inte går till lite fel saker. Och då vill man ha en oberoende instans som kan titta på det. Tack. Vill Jan eller Malin kommentera det innan vi släpper in publikfrågor? Ja, bara mycket kort. Jag anser att det är helt naturligt att den uppföljningen sker. Tack. Malin instämmer, säger jag. Då släpper vi in några publikfrågor. Vi hade en här i grå tröja där först. Ja, heter ju Göran Rudolfsson och kommer från Borgholm, och jag har väl varit med här i 5 år nu. Och jag får nog säga att det känns som det vore skarpare och skarpare för varje år som går. Och då är min fråga egentligen, hur kommer det sig? Och sen är det nummer 2, vad är det egentligen då? Det tog ungefär 13-14 år sedan man om försvaret igen och började bygga upp. Vad är det som gjorde egentligen? Så kände de ju till det här från första början. Vad var det som kommer att hända? Är det problem i vårt eget land som skapar den yttre fienden? Det är en svår fråga, antar jag. Om jag uppfattar din sista fråga rätt, så är det alltså, vad är det som har fått oss att börja bygga upp ett totalförsvar igen? Den är jag övertygad om att panelen kommer kunna svara på. Vem vill börja? Tommy? Jag kan nog börja, men det var flera. Att det blir skarpare och skarpare, det beror på att det sakta sjunker in att vi lever i en värld som kanske inte är så ljusblå som vi trodde den skulle vara någon gång där 2004. Jag kan väl tycka som person att det kanske borde gå lite fortare, men det tar tid med sånt här att det ska sjunka in. Så det är en naturlig process. Jag kan väl också säga det att vi säger ofta att vårt samhälle går fortare och fortare. I de här processerna verkar det ju inte göra det, för att
Nu är 2014 är nu 5 år sedan. Det är nästan hela samma tid som hela andra världskriget. Och då händer det mycket, väldigt fort. Så att det går inte jättefort, men det är mycket att göra. Och det beror på att vi startar från en sån otroligt låg nivå. Vi har avvecklat stora delar av militära försvaret och vi har faktiskt fimpat hela det civila. Så vi startar från en låg nivå. Och då tar det tid. Och lärdomen jag tror politikerna i varje fall i försvarsbenen har gjort att det här ska vi aldrig göra oss fel så här igen. Oavsett säkerhetspolitiskt läge, så länge vi bedömer att det någon gång i framtiden kan behövas ett försvar, då ska vi lägga oss på en grundläggande försvarsförmåga. Vi ska inte säga att nu blir det inte krig och så avvecklar vi den förmågan. Finland valde en annan väg i början på 2000-talet än vad vi gjorde. Och så här i efterhand kan man nog gratulera Finland att de valde att behålla den nationella försvarsförmågan. Det gjorde inte vi. Det kommer att kosta ganska mycket att återta det här då. Yttre eller inre hot. Vi konstaterar att världen ser ut som den gör och vi vill inte att det ska bli krig. Och därför bygger vi upp ett totalförsvar som är en helhet som gör att vi ska se till att den som av någon anledning i framtiden får för sig att den vill göra någonting mot Sverige ska tänka efter både 1 och 2 gånger, för det kommer att kosta både pengar, tid och blod om man kommer hit. Tack. Malin, vill du kommentera någonting om hur ni ser på varför man gör det här? Men vi har ju verkligen byggt upp, som jag sa, när jag kom in på Länsstyrelsen för ungefär 7-9 år sedan, så hade vi inte ens en egen enhet. Och idag så har vi en helt annan diskussion, en helt annan beredskap. Vi har riktigt bra samverkan med kommunerna. Vi diskuterar ju nu hur vi kan kommunicera med kommunerna om vi blir utan el. Hur kan vi kommunicera om det är hemliga saker som vi faktiskt måste diskutera med kommunerna. Det hade vi inte alls för 7 år sedan. Och tillbaka till det här, så vi måste alla vilja försvara vårt land, och det här är en fantastiskt bra broschyr som ger en grund till vad totalförsvaret är. Så jag hoppas att ni alla går bort och hämtar den sen. Tack. Vi släpper in nästa fråga. Vi hade en svart tröja där. Ni nämnde privata näringslivet. Jag bara undrar, hur långt har ni kommit i samarbetet med dem att involvera till exempel matgrossister, petroleumhandeln i det här totalförsvaret? Ja. Varsågod Malin. Vi är precis i början skulle jag säga. Det har varit lite knepigt, men vi måste ju få till det här samarbetet. Så att, har du några goda idéer så tar jag dem gärna efter det här. För det här är jätteviktigt. Vad, som vi hörde innan, vi måste behöva diesel. Var finns diesel? Var finns transporterna? Var finns maten den dagen om det skulle behövas? Så vi har ett näringslivsråd som vi samverkar med, men vi behöver bli bättre där. Tommy? Alltså, på den högre nivån så finns det ett regelverk kring hur näringslivet ska involveras. Det är väl kanske lite daterat och behöver uppgraderas, men i grund och botten så finns det en lagstiftning. Näringslivet är skyldig att delta i totalförsvarsplanering, precis som vi alla är under pliktlagen. Om man är i varje fall mellan 17 och 70 så gäller pliktlagen för alla medborgare. Och för näringslivet gäller att man måste delta i planeringen. Men det sagt så är det givetvis att näringslivet ska få ersättningar för de åtgärder man gör i fredstid som kostar pengar. Men idén är att mycket i totalförsvaret handlar ju om att göra en annan, att titta på de resurser vi har och så gör en plan för hur vi ska använda dem om vi höjer beredskapen eller det blir krig. Och då, om man idealt, så ska det inte kosta mycket mer än bläck och papper och lite arbetstid för att göra den där planeringen. Det är ju det som är grundidén. Sen kommer det att finnas alltid sånt där vi måste faktiskt lägga en slant på att säkerställa mediciner till exempel. Det kommer ju att kosta, det kommer inte komma ifrån. Tack. Sen hade vi en fråga där på ytterkanten. Det kommer en mikrofon. Jag undrar om hemvärnet i framtiden kommer att få lika bra utrustning som armén i övrigt. Eller kommer det att bli som förra gången, att de fick det bästa utav det som råkade bli över? Jag antar att den frågan får... Så här är det. I de förslag försvarsberedningen har, i rena pengar räknat, så är det en unik satsning på direktanskaffning till hemvärnet. Jag håller med dig. Förr om åren så var det så att hemvärnet fick ju det mög som blev över ifrån armén. Riktigt så är det inte idag och det kommer inte vara så, utan vi kommer köpa saker direkt till armén.
eller till hemvärnet. Men med det sagt så kommer de att få den utrustning som behövs för de uppgifter man har. Och de är ju inte samma som armén. Hemvärnet kommer ju inte få stridsvagnar. Eller luftvärnssystem, avancerade luftvärnssystem, det kommer inte hemvärnet få. Men man kommer få ganska mycket mot den uppgift man har. Du kanske kan fylla i. Ja, det är klart, som pansarofficer så skulle jag kunna tänka mig både stridsvagnar och annat i hemvärnet också. Men, skämt åsido. Nej, alltså man måste ta i beaktande hemvärnets uppgifter. De är skarpa. De ska kunna slåss mot en motståndares mest specialiserade soldater. Det krävs träning, det krävs mörkerhjälpmedel, det krävs riktiga vapen, det krävs riktig utrustning. En del av det har börjat träffa även hemvärnet. En del finns i planeringen. Mm. Men det finns en tydlig riktning i planeringen att det kommer riktigt bra materiell även till hemvärnet. Det ligger en förväntan hos mig och i hemvärnet att det kommer. Sen behöver vi, och det vill jag gärna tillstyrka också, det är att vi behöver hela tiden jobba med att få ännu fler in i hemvärnets förband också. Ännu fler individer. Därför hoppas jag att rekryteringen idag, imorgon och varenda dag därefter fortsätter så att vi fyller våra förband ännu mer med personal. Men materiellen uppfattar jag faktiskt är en tydlig riktning från politiken, över högkvarteret, över rikshemvärnschefen, via mig, ut i hemvärnet. Jag förväntar mig att det kommer. Tack. Jag tror att vi hade en sista fråga där bak på kanten. Ja. Från publiken. Ja, hej. Jag tänkte att efter 5 år så är det dags att ställa en fråga. Ni pratar inte om elefanten i rummet, alltså lantbruket. Det är Öland. Länsstyrelsen, vad jag vet, har hittills pratat om att få mat till de svältande ölänningarna. Men det är väl snarare så att ni måste få maten från Öland till de svältande kalmarborna. Och om ni startar ett program för att öka diesellagringen på gårdar till 1 år. Och få fler gårdar att bygga varmluftshakar. Så har ni full produktion 1 år in i kriget. Och nästa år så finns fortfarande den spannmålen kvar. Det innebär att försörjningen är ganska säkrad till 50% 2 år framåt. Och det är väl mer än vad ICA kan göra. För det är väl 8 dagar där vad jag vet. Och... det här förslaget är väl kanske ganska värt att fundera över. Dessutom så spannmål är ju livsmedel, kreatursfoder eller drivmedel. Och vi vet ju inte ens om man med en stridsvagnar kan gå på biodrivmedel. Någon kanske skulle ta reda på det innan det blir krig. För när dieseln är slut så är ni väl glada om ni får tag i och hälla i tanken. Malin. Det finns en sån här gammal devis när man säger Ölandsbron är riven, fastlandet är isolerat. Så det ligger ju väldigt mycket i det du säger. Vi jobbar ju med vår livsmedelsstrategi här både i Kalmar län plus att det finns ju en nationell. Och den nationella livsmedelsstrategin och vår regionala är tydlig. Vi måste öka försörjningsgraden. Och är det någonstans vi ska göra det så är det ju på Öland och hela Kalmar län. Vi har massor kvar att göra, men vi är en bit på väg tycker jag. Här har vi ett gott samarbete med LRF och med regionen och med kommunerna. Mycket mer ska göras, men vi är på väg. Och Leopard har en multifuelmotor, så jag tror den går att köra på nästan vad som helst. Då så. Som ni har märkt så JAS 39 Gripen kom inte 12.40, den kommer eventuellt senare. 13.30 kommer den uppvisningen att vara istället, så att vi har kunnat utnyttja vår tid och jag vill tacka Tommy Åkesson från Försvarsberedningen, Jan Pålsson från Militärregion Syd och Malin Almqvist från Länsstyrelsen för att ni har deltagit i det här seminariet. Och jag tror att en viktig kunskap att ta med oss allihopa är att totalförsvaret är vi allihopa och var och en har någonting att göra. Det finns gott om
tält här runt omkring med frivilligorganisationer. Malin har gjort reklam för Länsstyrelsen som har broschyrer. Skaffa er information och kunskap. Det är medskick från det här seminariet. Tack för att ni har lyssnat.